Ja, Alens damer avslutar vårsäsongen med en stor seger mot Bergnäset 7-0. Ja. Felicia gör två mål. Ja. Berätta lite om dem. Det första var på en retur, för Hanna kom på kanten där nere och slog in den till mig, så tänkte jag att jag skulle pressa den ner. Men då var det ju en retur istället och då fick jag in den. Och sen det andra var ett långskott faktiskt. För att då fick jag också bollen av Hanna, tror jag det var. Och så, ja men, testade jag att gå på skott och då gick den in. Ja. Ja. Och sen Tuva Lundin, du gör dina mål först. Ja, ett i första halvlek och ett i andra. Ja. Ja, första var Frida kom och slog inlägg och så blev det retur och där, så var jag där och slog in den. Och sen andra så kom jag i friläge mot målvakten bara och så, ja, sköt in den. Det var då jag sa, nu blir det mål, sa jag till Frida. Och jag fick rätt. Ja. Ja. Ja, var det här skönt? 7-0. Ja, jätteskönt att gå på lite ledighet med den sista seger. Det var jätteskönt. Hur var det att spela i den här gassande värmen då? Hemskt. Ja, det, det gick bra, men det var jätteroligt att spela idag. Ja, faktiskt. Men det har inte varit för om jag förlorade med 7-0. Nej, inte ligger då. Ja, det var mycket jobbigare. Ja, precis. Ja, men vad tror ni om hösten nu då? Det är ju tufft att hänga kvar där, men ni är ju med och slåss där på övre halvan. Ja, alltså alla matcher är ju tuffa matcher liksom, så att, men det känns bra. Ja. Vi känns starka. Ja, det känns kul. Ja. Nu gratulerar vi till dagens seger och önskar en skön sommar. Tack så mycket. Tack. Ja, tack.